seniorerna. Så det är... Och det hade ju inte hjälpt om de två domarna som inte har kommit hade kommit. Nej, för det är ju, de kallar ju inte ner. Det är därför Topic och en till var här. Så det är inte det som är problemet. Hålla! Hålla! Det här blir en bättre match. Det där räknas ju ändå som holding, André. Chong! Vadå? Lappen var rätt ut i lönet. Ja, det ser jag kriga. Men jag måste prata med dig. Jaha. Röd. Yes. Correct. Kan du säga bara vilken snabbt? Det är jag inte. 63. 12. 19. 0. 2. 7. Nu så. Är du redo? Ja. Ja. Den har jag dubblett. Jaha, du? Får jag en sån då menar du? Ja, du får den. Då kan du förena mig. Ja, den är inte så värd så mycket. Nej. Den är bara då, alltså, provisorisk. Nej. Oj. Ah, shit. Vänta, stopp! Det har hänt igen. Det är samma sak som hänt igen. Ja, men då måste, om vi då kör till rond 3 och startar rond 3. Nej, om vi stoppar här. Mm. Nej, just det. Vi går till rond. Så vi startar rond 3. Detta var mitt. Ja, så det är så. Vi startar runt 3, säkert inte. Ja. Vi tar bilen med. Start. Så. Så. Yes. Nu är det ingen tittar på. Men det är ingen bil. Va? Skål och bort. Får du sitta? Yes. Mm. Och nu är det resume. Yes. Ja. Det funkar. Vi har lärt oss. Ja. Vi har bra tid. Ja. Oj, vad han håller. Jävlar är det. Camilla ser inte det. Han är inte dum. Nej, men det är det. Halina.
röd nu. Tom kör med röd fight. Det har gått mer än 5 sekunder efter hon sa fight. Låt. Oj, oj, oj. Jag sover.